Årets första skottvinst-tv. Vi står här med assisterande tränare och lagkapten Nasi Sumberi. Idag 3-0 borta mot Eriksberg. Årets andra träningsmatch. Förra helgen 1-0. Vilka saker i spelet är du mest nöjd med hittills? Jag är nog nöjd med allt, eller på det stora hela allt. Vi sätter ett försvarsspel, men en nolla så är väl det mesta. Ger dem inte särskilt mycket, tycker jag. Sen är det ju svårt att hålla rent i 90 bakåt, men i övrigt så vi gör 3 mål framåt och vi har bud på fler. Och jag måste säga att jag är väldigt nöjd. Vi gör trots allt vår andra match och har gjort 2 träningar utomhus. Så att, 2 matcher, 4 framåt, 0 bakåt. Så att, det ser okej ut. Längre fram är tanken att du ska mer berätta om alla nyförvärv som vi får in under året eller till året här. Kan du kort berätta vilka nyförvärv som har visat upp sig hittills och vad de betyder för skottningsspel långsiktigt sett spelmässigt för oss? Vi är ungefär 11 nya, inklusive mig, och alla har ju en del i det vi försöker bygga upp nu. Vissa kommer spela mer, vissa kommer spela mindre, men alla har ju sin del i laget, och det är lika viktigt att gubbe 18 som gubbe nummer 2 och 1 är med och bidrar och verkligen försöker hålla en bra nivå så att vi som lag kan lyckas komma något. Berätta kort hur upplägget blir kommande vecka. Det viktigaste är nu den riktiga första träningsmatchen från början är ju nästa helg mot Komarken borta, och vi har 2 träningar i veckan. Hur går upplägget här, tankarna? Nej, just nu är det fokus på att komma igång fortfarande. Men vi har gjort en vecka och det är mycket nytt, väldigt mycket nytt. Så att vi försöker bekanta oss så gott vi kan med varandra, hitta varandras starka sidor och försöker jobba mycket med boll. Mycket med boll, eller boll i allting vi gör. Större ytor, mindre ytor, men det ska vara efter marken och det ska helst gå fort. Och det ska finnas en tanke bakom det vi gör. Gött motstånd, alltså. Tack så mycket.